fallret bakom sadeln. Att Ja, det är nog min rumpa som har trillat ut. Nej, det är det inte. Det är hans ryggmuskler som har kommit upp. Bra. Bra, kom. Ja, just det. Håll igång energin där. Bra. Kan du ta och byta varv en gång till? Och håll kvar den här traven nu. Yes, absolutely. Work it like a German, Yes. as they say. Och så håll i nya ytterbogen direkt. Och runt nya inner. Balansen på ytterbak. Och energi i din rumpa. Bra. Det här är jättefin nu, Anna-Karin, tycker jag. Tack. Du är så duktig. Bra. Men du sakta av sen. Jag tror faktiskt jag gör det. Du bara kommer jätte...